Här då, Belander. Belander får chansen för Gefle. Och där kommer ju målet. Det är inhopparen Emil Belander som gör mål för Gefle i den 87:e matchminuten. Vilket inhopp av Belander. Det är en första halvlek där det var Kalmar som dominerade, men Gefle kom tillbaka starkt. Första halvlek där det var Kalmar som dominerade, men Gefle kom tillbaka starkt.